Jag har under ett antal månader rest runt i landet och fångat in synpunkter från landsbygdsbefolkningen. Det finns många olika sorters landsbygd i landet, men det finns också många olika sorters problem. Jag leder Centerpartiets landsbygdsprogram och jag behöver dina synpunkter, för jag är själv inte expert, utan välkommen in med dina synpunkter till mig så ska vi göra något riktigt bra av det här.